Jag heter Jonas Eliasson och är chef för Trafikkontoret. Trafikkontoret har ju ansvar för staderna, så har alla gator. Och vi tycker förstås att gatorna ska ju vara trevliga platser. Platser som man faktiskt vill vara på. Antingen man är där för att bara vistas eller för att färdas på den här gatan. Är det trevligt att vara på gatorna då? Ja, ibland. Men inte tillräckligt trevligt. Det är faktiskt så här att ungefär 2/3 upplever irritation eller otrygghet i trafiken. Och så kan vi inte ha det. Det ska ju vara lätt och smidigt och smart att transportera sig i Stockholm. Och då kan man liksom inte ha det så att en stor andel av trafikanterna känner sig otrygga eller blir irriterade varenda gång som de gör en resa. Vad ska vi göra åt det här då? Ja, somliga saker faller på vårt ansvar, alltså trafikkontorets och stadens och planerarnas. Och det handlar om sånt här som att se till att själva den fysiska infrastrukturen funkar. Att cykelbanorna är välutformade, att trafiksignalerna är smart trimmade, att det finns busskörfält, allt sånt här. Det är sånt som vi jobbar med. Vi tar jättegärna emot tips, för vi kan inte komma på alla smarta förbättringar själva. Så man får jättegärna höra av sig till oss med fel som man har sett eller idéer man har kommit på. Men det är sånt som vi jobbar med. Den andra saken som krävs, förutom de fysiska sakerna, det är att folk förstås följer de regler och lagar som finns. Att man kör inte fortare än man får, att man ger företräde där man ska, att man lämnar företräde för gående på övergångsställen, allt sånt där. Och det handlar förstås också om att de här reglerna ska vara smart utformade så att man får acceptans för de här. Men det handlar bara om att följa det som vi har bestämt att ska gälla. Men den tredje saken som jag är här för att prata om idag, det är samspelet. För även om man gör som allt man kan för att lagar, regler och infrastruktur ska vara så bra utformade som möjligt, så kommer det finnas situationer som man liksom inte löser på ett automatiskt sätt, utan där alla trafikanter behöver bjuda till lite grann. Och det är det vi menar när vi pratar om samspel. Samspel, det är sånt här som när man stannar för att lämna företräde för en gående, så nickar man lite grann och säger, kolla, du kan gå förbi. Och som gående kanske man då säger, tack. När man kommer 2 från olika håll och det inte är glasklart vem det är som har företräde, så kanske man tittar lite framför henne och bara, ja men åk du då, jag svänger lite hitåt, så åker du lite ditåt. När man går på trottoaren så ser man till att man liksom bara har lite uppsikt och inte stöter in i folk mer än vad man behöver. När man cyklar så ger man tecken, när man är bilist så blinkar man. Och man, även om det står 50 skyltat, så kanske man inte kör i 50, för att det är en trafikmiljö som säger att ja, men det här ska jag nog sakta ner lite till. Va? Jag kör 30, 40, jag kanske lämnar lite mera företräde än vad lagen egentligen föreskriver. Allt det här samspelet som krävs, det är sånt som vi på trafikkontoret, vi kan inte beordra någon att göra det här. Vi kan försöka ta ansvar för allting som vi vill göra, och det gör vi verkligen, och alla tips som tas emot med öppna armar. Men det här samspelet, det kan vi bara åstadkomma tillsammans. För vi vill ju, precis som alla stockholmare, att gatorna ska bli en kul plats att vara på. Som sagt, både som trafikant och när man bara går omkring och vistas på dem. Och sen fick jag frågan om jag har något eget favorittips utöver det jag redan har sagt då. Alltså, ett av mina favorittips som kanske inte alla har hört, det är den holländska dörröppningen, eller Dutch Reach som säger på engelska. Och det är att när man parkerar på ett ställe där man tror att det kan komma cyklister utanför den här dörren, så öppnar man dörren inte med vänsterhanden utan med högerhanden. Alltså man öppnar dörren så här liksom. För gör man det så kommer man titta bakåt. Och då ser man om det kommer någon cyklister som man i värsta fall, om man inte hade gjort så, hade krockat med när man liksom öppnar dörren så här. Det här får holländarna lära sig. Och hur pass bra funkar det idag då? Ja, mycket funkar ju bra. Men om jag säger så här. Nästan alla trafikanter visar våra undersökningar, 85% eller så, tycker att de själva visar hänsyn och respekt och samspelar med andra i trafiken. Men nästan alla trafikanter tycker att de andra trafikanterna visar inte hänsyn och respekt och samspelar inte tillräckligt lika bra. Och det kan man ju fundera vad det kan bero på. Så jag tänker inte komma med några pekpinnar här. Jag kan bara säga att det här är någonting som vi alla kan fundera över, vad man kan dra för slutsatser av. Och så hjälps vi åt.